Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant reklambyrå. Värmlandstrafik. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogals Folkets Hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar. Ja, då känner jag er hjärtligt välkomna till Glimt Sport och vårt hockeymagasin. Vi befinner oss på Motortrend Ramgatan, Karlstad, och jag som hälsar välkommen till Lennart Eriksson och som vanligt har två gäster. Och vi börjar med Thomas Rönnqvist, välkommen. Tack för det. Roger Ragge Johansson, välkommen. Tackar, tackar. Om vi börjar med Thomas, det är lite speciellt med hockeyn idag, det måste vi säga. Det är väl en väldigt speciell situation att sitta här idag. Det var ju inte riktigt så vi hade tänkt oss. Nej, det här programmet. Det är ett understatement, Ragge. Ja, det är ju sorgens dag, det är ju ingen snack om saken. Ja, alla som ser fram emot den här tiden på året, den är ju borta, va? Och, vad ska man göra nu? Vi ska i alla fall gå igenom här sluttabellen då och stänga butiken på det lite grann. Och vi börjar lite ner på botten här då. Oskarshamn, Leksand, det är 14-13. Inga konstigheter. Inga konstigheter. Jag tycker Oskarshamn har ändå gjort en bra säsong även om de kom sist. Jag tror inte många hade förväntat sig att de skulle stå upp så pass bra som de gjorde trots allt med sina små resurser och så vidare. Var ju väldigt bra under hösten och sen orkade de väl inte riktigt. De fick lite skador, de hade lite turbulens i klubben med lite intriger och så vidare och byta av coach och så att den placeringen är väl inte så mycket att säga om. Ragge, botten. Nej, jag håller med. Jag tycker Oskarshamn har gjort en fantastiskt bra säsong även om man kommer sist. Har varit med och skakat i jättemycket hockeymatcher då. Och framförallt där på slutet. Nu vann man väl någon match, men det var många matcher med udda målet, men tittar man på hur matcherna har sett ut, skottstatistiken, lite imponerad faktiskt. Ja, det är väl rättvist att de får vara kvar i serien ändå. 12-11, Brynäs, Linköping, generationsväxling som man kanske inte har klarat till 110, men Brynäs då som tog hem Rudin och Skott här, vad säger de 11-12 här då? Ja, men Linköping som vi sa tidigare under säsongen, de är nog nöjda att de hamnade där de gjorde, va? För att det har inte varit bra någonstans om du ser över 52 omgångar. Brynäs är ju en jättebesvikelse. De hade nog mycket högre mål än vad de fick fram och tränarbyte etc. Och kanske också lite turbulens där som man inte riktigt vet om, va? Men de är väldigt missnöjda. Brynäs, Linköping, Thomas? Nej, det är ju två klubbar som har haft lite trassligt den sista tiden. Oroligt? Ja, det har varit oroligt runt omkring och det har inte riktigt tagit fart för dem. De har trott själva att de kanske är lite bättre än vad de har haft material till och så vidare. Men vi sa väl innan säsongen började också att det var de får svårt i år. Och mycket riktigt så blev det så. 10-9, 10 Växjö, 9 Malmö. Malmö ligger ju där man tippar dem. Växjö tippar jag femma och det är väl flesta som trodde att de skulle hamna någonstans lite längre upp. Man har fyllt på med spelare men det har inte hänt så mycket det här året som det har gjort tidigare. Nej, Växjö har ju inte stått att känna igen. En av besvikelserna. Ja, det får man väl säga. De är en av besvikelserna. De svarade inte alls upp till förväntningarna. Tittar man på laget så är det ju ett ganska namnkunnigt lag som borde ha kunnat placerat sig bättre. Ragge, Växjö. Jättebesvikelse. Vissa matcher väldigt bra skulle jag vilja säga. Men det har inte varit över tid. Man har gjort en match bra, tre dåliga, en bra, fyra dåliga. Så att, jättebesvikelse. Och jag tror det har varit en dyr säsong för dem. Jag tror inte de har haft sådär supermycket folk som hade kalkylerat med kanske. Sen intagen av Melart framförallt och Koivisto är inte gratis. Så att den positionen har blivit väldigt dyr för Lakers.
8 Örebro, 7 Frölunda, 8 placerade Örebro, där tippar jag 12, årets överraskning till att börja med här, men har väl åkt ner en bit här och landar till slut på en 8 plats, men orkar inte riktigt hela vägen då kanske. Men om vi kan nog säga så här, målvakterna inte han orkade så vann de inga matcher. När han orkade så hade de möjlighet i varje match, va? Så att han var ju en stor del av Örebros framgång och han mattades lite på slutet och då orkar man inte hålla hela vägen in i mål. Eller Örebro på dig där, Thomas? Ja, för mig var ju Örebro höstens stora överraskning. Jag tyckte de spelade en väldigt frejdig och fartfylld hockey och de överraskade stort på mig. Verkade som det var väldigt mycket lugn och ro kring med det här tränarteamet och så vidare. Man såg att många i laget utvecklades. Sen blev det lite upp och ner och lite ojämna insatser och det var lite grann som att bränslet började ta slut lite grann. Sjua Frölunda, jag tippade dem 1 och de var alltså 7 här och hade det blivit ett play-in-läge här. Det kunde varit oerhört mycket delikata matcher kvar den här säsongen när man Frölunda vinner Champions Hockey League men får inte till riktigt i serien. Nej, de visade ju största delen av säsongen att de var att räkna med och spelade ju med väldigt bra hockey. Vi har hyllat dem under säsongen att det är ett lag som har rätt mix av spelare och så vidare. Kanske att de fick betala ett högt pris i år för COL-äventyret, jag vet inte. De hade lite skador och så vidare, sen verkar det som de inte hittade rätt riktigt här på slutet. Vad lagde för Frölunda? Det är ju tråkigt att vi inte får se dem i ett play-in. Jag menar, det är våra rivaler och har fått se dem stångas några matcher mot annat motstånd har ju varit väldigt kul. Va? Men, och sen vad det som har gått fel sen. Jag menar, de andra åren har man också spelat COL och varit bra. Det när jag tittar över laguppställningen väldigt mycket så har de i stort sett samma lag hela året. Det är inte många gånger det har varit viktiga spelare borta. Rex Kärne hade någon avstängning. Lash var borta någon match. Men över tid har man i stort sett haft hela laget. Och då vet vi ändå att de har en fantastiskt bra ungdomsverksamhet. Jag menar Lucas Raymond och de här killarna. De har inte fått speciellt mycket istid. Utan Rönnberg, han har kört på sina. Och det kanske också varit fel att de har varit lite för säkra på sin plats i laget. Och då tappar du några procent. Det kan räcka det i SHL. 6 Djurgården, 5 HV. Djurgården tippar jag 4 då, 6 HV tippar jag 7, blev 5. Två lag som har haft väldigt upp och ner säsonger som de flesta lag i ligan. Ja, Djurgården tycker jag då har haft lite målvaktsbekymmer. Inte haft den stabiliteten som behövs. Fantastiskt bra på hemmaplan. Stundtals i matcherna även otroligt bra på bortaplan. Men bortaspelet över 60 minuter är alldeles för dåligt för att få en högre placering. HV? Ja, HV har ju blandat och gett. I vissa perioder så har de ju varit helt under isen. Sen kom de in i ett stim där de vann flertalet matcher och spelade en bländande hockey. Och man trodde att de hade byggt om och det började sätta sig liksom. Nej, de orkade väl inte riktigt ända fram. De hamnade väl där vi trodde, ungefär i mitten av serien. Det har också varit oerhört intressant att se framöver i ett slutspel med tanke på att Elias Andersson kom igång. Jag såg ett direktskott han gjorde det för ett tag sedan i powerplay. Det syntes, wow, där finns skills där. Det har varit mycket kvar att se där. Ja, men vi satt i ett drömläge, tycker jag. Ja, men allt det här är ju bara tragiskt. Ja. Du hör ju hur vi pratar här. Man blir så hockeysugen så att det knakar i grejerna. 4 Skellefteå. 3 Rögle. Vi börjar med Skellefteå som var 4 och jag tippar om 10. En av årets sensationer får vi säga. Tommy Samuelsson har gjort ett jättebra jobb. Ja, jättebra jobb. En otroligt bra målvakt, Gustav Lindvall, som har gett dem chansen att spela den hockeyn. Jag tycker inte de har så pass bra lag på pappret, men Tommy har fått ihop det på ett bra sätt, va? Och fjärdeplatsen tror jag de är väldigt nöjda med. Lite yngre som också har stött till där så att han har fått mer spelare med på tåget. Ja, absolut. Och sen när de
kom in i det här stimmet här efter nyåret så var de ju tillbaks lite grann till gamla Skellefteå om man får säga så. Alltså med fart och fläkt och det är bra powerplay och det liksom kör. Det slog gnister om dem i stort sett. Men sen, ja, det där håller ju inte i sig hela tiden utan de hade väl en 10-12 matcher där de var fantastiskt bra. Men när jag håller med dig, ändå får man ju säga att de har gjort det bättre än vad vi trodde från början. Det är, visst är det så. Mm. Rögle, trea, jag tippar om sexa och sex kanske var en aning högt. Men de är på väg lite grann att etablera sig nu då. Får de bara behålla flertalet spelare? De har ju gjort, de har ju någonting på gång. De tog ju hem mycket av sina gamla spelare Everberg, som fortfarande har mycket att ge. Brithén kom för något år sedan, Everberg, Sjögren, några till där så de har den här stommen som är så viktig som alla lag söker och man kan bygga kring. Sen hade de ju lite krydda där då med Karren och ja, Bristedt och vad heter han, Höglander eller vad heter han? Nils Höglund. Nils Höglund. Nej, överraskande att de orkar hela säsongen. I sina bästa stunder spelar de jätterolig hockey. Bra målvakter som har levererat. Nej, det är bara positivt kring Rögle tycker jag. Och de är på stark frammarsch och vill vara med och leka. Framförallt i hösten igen då. Mm. Tvåa Färjestad, det hoppar vi över. Vi tar Luleå etta här. Jag tippar om tvåa. Ett av lagarna så kanske inte haft sådana jättemånga formsvackor. Och det visar ju det här. Vinner med 14 poäng här och Bulan ligger efter dem som vanligt. Bra lag har de. Ja, Joel Lassinantti i kassen. Står väldigt mycket matcher. Konsekventa. Varje byte, varje match. Hemmaplan, bortaplan. Det spelar ingen roll. Folk borta spelar ingen roll. Otroligt imponerande. Luleå. Ja, jag håller med. Det är otroligt imponerande. Vinner man serien med 14 poäng, en sån här jämn serie, så då har man gjort något väldigt bra. Och det är ju precis som Ragge säger, att de är konsekventa, de kör likadant. Väcker de mitt i natten så lovar jag att de går ut och spelar precis likadant. Så att det är bara att buga för en fantastiskt fin säsong. Mm. Jag står också tillbaka. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant reklambyrå. Värmlandstrafik. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Skogals Folkets hus, Hockeytown och Autohallen husbilar. Tillbaka igen här på Motortrend, Ramgatan, Våxnäs och vi har kvar ett lag här då och det är Färjestad BK. Jag tippar de trea, de blir tvåa här då och över säsongen här så tycker man väl kanske tappa lite grann efter jul här och sen så kom Lindqvist och sen så de har fått kriga. Visar i sina bästa stunder att det kanske var seriens mest sevärda lag och
lite artisteri då med Lillis framförallt och så vidare, men de har verkligen spelat på en hög nivå i sina bästa stunder. Sen har det ju varit beklagligt att lägsta nivån har varit lite för låg. Försvarsspelet tragglar de med under hösten och de har släppt in alldeles för mycket mål för att kanske ta den där första platsen. Men naturligtvis klart godkänt. Färjestad-Agge. Jag tror att de är jättenöjda om du summerar säsongen. De blir tvåa. De har haft otroligt mycket skador, otroligt mycket sjukdomar. Och jag tycker ändå starkt på slutet när man har alltså, man spelar med 7-8 juniorer varenda match. Man är med och hugger i matcherna. Det var väl egentligen bara den här 1-3 hemma eller vad det blev mot Linköping som inte var bra. Annars gör man det väldigt, väldigt bra, va? Medan de andra lagen som var i samma skede av tabellen med Skellefteå och dem. Och de hade ett friskt lag. Färjestad lyckas på något sätt ändå samla ihop sig och ta andra platsen, och det tycker jag är starkt. De sista veckorna var ju oerhört mycket spelare borta. Eller då som, är det ligan som har blivit sämre eller är det Färjestads yngre killar som har lyft sig? Eller vad? Ja, men givetvis är det en kombination av allting, va? Men får väl ändå säga att de gjorde det bra, va? Jag menar, över tid så kan du inte ha så många killar samtidigt. Men på något sätt är det ändå någon som föds så du får lite hopp, och det är hopp neråt i leden att kan han så nästa gång så är det min tur, och de tränar hårdare, så att förhoppningsvis i framtiden kan de bära frukt. Färjestad, tre året här egentligen, ja nästan fjärde, de är Leffes första där, eller sista som han gjorde, där man har försökt att få till en offensivare hockey. Det går lite grann åt rätt håll hela tiden, men det är tufft att få till det här försvarsspelet. Ja, det är, man tycker ju inte det, att det ska behöva vara det, för att när du har pucken då spelar du offensivt, när du inte har pucken då måste du spela defensivt, och det, man brukar säga att funkar det inte framåt så måste du kunna bidra ändå, men det har varit svårt för dem. Men det som är glädjande tycker jag, Ragge var inne på det lite grann, det är de här yngre som har tagit steg, och man måste ha några sådana som jagar på de äldre. Som Bäck och Albert och några till, så de här som har fått vara med och nosa lite grann. Det har ju varit jätteviktigt för dem att få den här resan. Tyvärr då så får de inte spela ett slutspel också som hade varit jättenyttigt för dem. Men det är bara att hoppas att de nu vet de vad det handlar om till nästa år då. Ragge, målvaktssidan här. Marcus Svensson gick in som etta. Arvid Holm tog väl egentligen den spaden. Det har varit lite, det blev lite delikat situation där. Ja, och det var väl ingen som hade förväntat sig heller att Arvid då som han har gjort det fantastiskt bra. Men det var väl ingen som hade trott att han skulle stå med en 5-10 matcher. Men har fått, och han kommer ju bara bli bättre. Jag menar, nu har han stått och fått den här resan och gjort det bra, men nästa år han kommer ha erfarenhet. Han kommer bli säkert mycket, mycket starkare, för nu har han väldigt lång tid att bygga upp sig på. Så att i slutändan så var det ju jackpot. Det kommer ha en målvakt som kommer bli väldigt mycket bättre till nästa säsong. Kommentar på målvaktssidan, Thomas. Ja, man trodde ju att han kanske hade gjort sitt lite grann. Han var lite grann på väg neråt där efter nyåret. Och Svensson stod väl några matcher sådär, men sen kom ju Holm tillbaka här på slutet och var kanske bättre än vad han hade var någon gång tidigare under säsongen, så att det ska bli spännande att följa honom. Backsidan då, Blume kan jag säga på första plats, de som har varit här med bra med poäng och powerplay. Sen har vi ju Sebastian Eriksson som jag också tycker har varit bättre än han varit tidigare. Backsidan generellt, vad säger du där? Ja, en ganska jämn backsida tycker jag. Det kanske inte har haft de där som vi hade förra året med Virtanen och Wikstrand som den här yttersta kompetensen om man säger. Men de spelade upp sig. Det såg inte bra ut i höstas tycker jag, men de spelade upp sig och var godkänt här på slutet. Men
Albert är ju det stora utropstecknet som bara växte och växte under säsongens gång. Och sen är det ju som du säger, Sebastian Eriksson tycker jag kanske gjorde sin bästa säsong. Han var ungefär så bra som han var när han försökte med Nordamerika första gången. Ja, när han slog igenom, då var han tillbaka på den nivån. Ja, och det är viktigt att det finns. Och det tog många år, det tog rätt många år innan han hittade det. Men... Ja. Sen kom ju Blam också, han såg väl lite loj och lite försiktig ut i början, men avslutade ju väldigt bra. Han växte under säsongen också. Backsidan, Ragge. Men det som Thomas säger, jag tycker det är helt okej. Okay. Vi pratar om att man släpper in mycket mål och senare. Men sen vissa matcher så är det ju klockrent. Och jag liksom undrar, varför kan man inte ha det omgång efter omgång? Mm. Jag har ingen bra svar. Men vi hade väl en match här på slutet, Djurgården hemma. Man vinner med 4-1. Ja, men de har lite i andra perioder i Djurgården mot ett bra Djurgården. Men man släcker dem fullständigt. Och varför har man inte kunnat hitta det tidigare? Men jag håller med dig. Ibland blev bättre. Jag tycker Sebban Eriksson har varit en jätteledare. Liksom, och burit laget många, många kvällar med väldigt många minuter. Och tror att han är jätteviktig att få behålla för föreningen. Att, nu vet jag inte om han har kontrakt eller inte, men nej, bra. Och jag tror han även kan växa ytterligare. Mm. Först forwardsidan, Rydahl, Johansson. Det är ju två fantastiska. Men Marcus Nilsson, då, vilken lirar. Och 54 poäng här, och då har han ju borta matchen och matchen avstängd. Och wow, vilket genombrott. Nu är han ju på högsta nivån. Högsta nivån. Ja, tyvärr får vi säga att det gick nästan för bra. Mm. Nu vet vi inte än om pojkarna flyttar eller inte, men det blir ingen rök utan elva. Men otroligt sevärd. Jag menar, folk betalar biljetter för att se artister. Och Lillis absolut en i toppklass. Mm, på vårt sidan. Man behöver ju sådana spelare som Rydahl och Linus, alltså som Oma, de går i all trafik och de liksom banar väg för de andra. Utan dem så finns det inte de här stora poänggörarna heller. Men som Lilly spelar, det är fantastiskt. Det verkar precis som att han bestämde sig att nu ska jag inte bara vara med, utan nu ska jag vara bäst, vilket han också var, tycker jag. Jag påminner om en annan lirare, en riktig lirare, Linus Omark som Luleå, som har spelat i och haft succé i många år i KL. Heta passningar, kylig och sen har fått till driv och åkningen och precis, håller ifrån sig motståndare. Drivet och styrkan och modet att våga gå in i situationer och liksom ta en smäll och sen komma ut med pucken liksom. Han har förändrat sitt spel till det positiva. Så han har verkligen tagit steg, tycker jag. Mm, för vi hade ju den topp 6-an där som var lite halvgjuten och sund bakom. Det hade vi Olofsson som lika gärna kunde gått in och kanske Martin som kunde gått in. Det var riktigt bra forwardsida. Ja, men sen ska vi också komma ihåg som Thomas säger. Rydahl och Linus har ju dragit ett lass. Alltså enormt, och jag menar Rydahls utveckling, den är otäckt bra. Jag har inte sett vi har inte sett slutet på det. Nej. Så att många positiva ändå. Jag menar, jag tror många är jättenöjda med att komma tvåa. Visst, man släpper in lite mål här och där, va, men samtidigt det är så mycket positivt kring hockeyn. Det har varit mycket folk på matcherna, det har varit mycket mål, fått mycket bra feedback i media på den offensiva hockeyn. Det är väl någonting man ska sträva efter att bygga vidare på. Och sen finjustera lite på det andra så kan det bli riktigt bra. Mm. Silly season måste vi ju känna på lite grann här i alla fall. Men den är för tidig, Hella. Ja, den är för tidig. Men vi måste ändå... Okej då. Det har ju ryktats här, och vi tittar på forwardsidan här då. Vi kan börja med det, Thomas, att Linus Johansson och Marcus Nilsson är klara för spel i Ryssland. Vad tänker du generellt när det gäller det här? Det är klart att det är synd. Det är ju två väldigt viktiga spelare, men det är ju det vi har fått lärt oss att leva med. Det slutar säkert inte med bara de två heller. Det är Micke Lindqvist, ryktas det ju starkt om till Schweiz också. Det är klart att det är ju en mardröm för den som bygger laget, men samtidigt så är det ju inte helt överraskande. Nej, men så här bra som många spelare har varit i år så... Absolut topp här i ligan. Jag tänker på Sebastian till exempel, Eriksson och som Johansson, Rydahl, Nilsson här. Det har ju varit topp. Åslund har ju också varit högt upp.
Ejdsell har ju också varit topp 20 i alla fall. Han var ju på topp 10 länge, så att det är klart att det skapar intresse. Ja, tyvärr så gör det det, va? Och det är väl det som har hänt med hockeyn idag, va? Jag menar, killarna blir inte kvar speciellt länge på varje ställe, utan ena säsongen går man dit och sen är man där något år och sen sticker man till nästa. Och det får vi nog leva med. Det vi kan hoppas på är att de stänger Ryssland och inte tar in några mer spelare där. För att de har ju musklerna. De tar de NHL inte vill ha i stort sett, va? Och det går inte att kriga emot dem. De här unga killarna, Albert och han, ett år till i Karlstad kanske? Ja, det vore absolut optimala. Och ser vi på han nu då, som i stort sett hållit på i 2 år. Visst, jättesynd att han inte får spela ett slutspel. Men får vila någon vecka nu och få en fyssäsong på 13-14 veckor. En sån som Per Åslund fick den här säsongen. Ja, det liksom, man glömmer bort det i det hela, hur att, för att få den fortsätta utvecklingen. Med lite kilo och muskler på den där kroppen så lär det inte bli sämre till nästa år. Så att, och vi har några till. Jag menar, du har Bäck som har gått några år här. Det de gör när de spelar väldigt mycket och de är med i landslagen och allting. Och det är draften och combine och allting vad det heter. Du hinner inte träna under den tiden. Och får de nu då litet break kunna träna, så ser jag bara att det kommer stiga i kvalitet. Och då kommer det hjälpa laget. Så är det. Och framförallt så när de har fått spela så mycket också, så har de ju skaffat sig en erfarenhet som är väldigt viktig att ha med sig också. Och man kanske ser också lite grann vad behöver de träna på, så att säga. Idag är ju träningen väldigt individuellt anpassad och uppbyggd, och det kommer att gynna framförallt de här yngre killarna, att den som behöver köra kanske lite mer snabbhet, då fokuserar man lite mer på det. Den som behöver bygga kilo och styrka, då får han lite mer tid till det och så vidare, och sen är man redo på ett annat sätt till hösten. Mm. Thomas Rönnqvist, Roger Johansson, stort tack för att ni tog er tid där. Tackar. Tack. Jag skulle säga det är tungt överhuvudtaget och en oerhört tung tid för sporten här, men tänk på det kommer att rulla igång vad det lider. Vi vet inga datum eller någonting, men det är många hjältar som får lite extra vila här då, men vi hoppas på det bästa framöver. Och ni följer oss väl på Glimt TV via Zappa, Telia, Kom Hem, Playsida, Glimt.tv. Ha en bra dag. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. LB-hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Markant reklambyrå. Värmlandstrafik. Elektra Lindblad, Stena Recycling, Byggakustik, Skogals Folkets Hus, Hockeytown och Autohallen Husbilar.